Ska du göra mat? Ja, köttbullar och makaroner. Oh, men jävla vad köttbullar! Det här är ju vad du gör till ett julbord typ. Det är ingen som äter 30 köttbullar. Oh my god, hallå! Är du inte hungrig då? Men alltså, man kan säga att Daniel är den som löser saker. Har man något problem med han löser det? Men laga mat, det vet i fan. Så jag gillar när de är lite mer stekta liksom. Snart kommer brandlarmen för. Alltså jag tycker det är viktigt att äta mat också liksom, annars har man inte... Jag sa ju det! Då kan jag sätta på larmet. Du får gärna stänga av det, vi har ju liksom... Varför låter det så fåglar? Håll för. Gå till stänga av. Hallå? Hej, det är vi som råkar laga mat här utan fläkt. Förlåt. Jättebra, tack så mycket. Hej. Så då, smakar det bra? Det var helt okej. Kräsna jävla. Men Daniel, om jag hade sagt att det var jättegott... Är det ju... Nej, men gott i alla fall. Jättegott behöver man inte säga. Men helt okej är ju lite och... Det är ändå snabbmakaroner och köttbullar som är klara. Nej, och just därför får du ju bara betyget helt okej eftersom du överkokte makaronerna. Och hade jag sagt att det var gott hade jag ljugit. Jag vill ändå vara ärlig mot dig. Det var ju gott. Ja, du kanske tycker det. Jag tyckte det var helt okej. Är snabbmakaroner jättetunna eller? För det känns som att det inte är någonting. Nej, det är om man kokar dem för länge. Mm. Jag kokade kanske en minut för länge. Men det var helt okej. Vi jobbar ju extremt högt tempo. När vi är färdiga med den ena saken så har vi börjat på en ny sak. Och ibland så glömmer man då att säga hur jävla grym och hur jävla viktig personer runt sig är. Och där förtjänar Daniel att höra betydligt oftare. Jag gläder mig att du kommer laga mat här. Ja, det är ju det som är huvudtaken. Daniel gör extremt mycket som folk inte ens ser. Utan de tror oftast att han är väldigt latch och bara är klassens clown. Men alltså, hade vi inte haft Daniel så hade vi gått under. Hej på er, Jocke och Jonna här. Vill ni se mer klipp så tycker jag ni ska prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Den hittar ni här nedan, eller hur? Ja. Och vill ni se hela avsnitt utav våran serie så ska ni gå in på Dplay och kolla. Ja, det tycker Luna Bell också.